Okej, då kör vi. Jag ska testa köra Slender. Jag har gjort det en gång innan, så att... vi får se hur det blir, hur det går. Ja, då kör vi. Yes. Det här är min första gång jag någonsin gör en så här live-kommentär, vad fan man ska säga. Så att vi får se hur det blir. Då kör vi. Så man ska alltså hitta de där lapparna, 8 styckna. Och för er som inte har testat på det här spelet, gör det, tanka det, det är gratis. Skitläskigt. Då kör vi. Och för er som inte har spelat det här, det är att om man kommer för nära eller kollar på någon så här vit läskig gubbe så förlorar man och dör. Och jag hatar det här är så jävla läskigt alltså, fy fan. Okej. Okay. Han kommer säkert vara här nu. Snälla, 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 snälla. Fallande. Vad är det här för skit? Det är så här, fy fan, det är säkert att gå runt hörnen. FPS drop. That's not nice. Okej. Okay. Wait, what? Stod stolen här förut? Vad är det här? Wow. Man kan zooma. Nice. Nice. Okej. Okay. Då kör vi. Här har jag kollat. Vad fan? Ja. Går ut därifrån. Hoppas inte dör nu. Kommer säkert där, kommer säkert där, kommer säkert där. Jag pallar inte. Där. Yes. Nu kommer jag säkert dö också. Wow. What the fuck? What the fuck? What the... Hur tar man den då? Hur tar man den? Hur tar man den? Hallå? Vänta. Fuck this. Options. Jag vill inte ha någon fog. Och inte dessa shade. Hur kollar man? Vad gör jag? Jag pallar inte. Jag vet inte ens om man tar en lapp. Där det suger. Nej! Nej! Jag stängde ner. Jag ska bara kolla hur man tar en fucking lapp. Okej, I'm back in the game, motherfuckers. Jag har listat ut hur man tar en lapp. Ska vi se här. Okej, jag vet var den första låg någonstans så att det ska bli enkelt. Det är bara att jag följer den här vägen. Det kommer bli snabbspolat tills jag kommer till den. De där tuberna eller vad fan då. Vad är det här för knas? En tub. Det ser ut som en jävligt stor dildo. Med ett väldigt konstigt textur. Måste jag säga. Nej. What the fuck is this? Oh! Okej. Okay. Nej! Där ja. En. Och nu där kommer det äckliga fucking dundrandet. Okej.
Fast jag måste säga att jag känner mig ganska stabil alltså, för så jävla läskigt är det inte. Fast det kommer säkert bli det snart. Då kör vi. Jag har en lapp. En lapp. Okej. Okay. Här. Där är han. Han var där. Han var där. Du! Nej. Puh, jag började svettas direkt alltså. Nu blev det helt plötsligt jävligt äckligt. Och det börjar så här, jag kommer säkert död till. Och när det börjar brusa så här, det betyder att han är i närheten, att man inte, alltså man börjar närma sig. Och då dör man om man får så här för mycket brus. Okej. Tror jag såg han. Jag pallar. Okej, jag skiter i att kolla bakåt, jag bara kör för. Run forest. Jag tror att jag sa att det är lava, så. Oh shit! Fuck, han är där. Han står där. Där, yes, lap. Det jag tänkte säga var att jag, kolla, jag ska zooma in på. Nej, nu är han borta. Okej, jag tror att jag så. Ta den, så. Hus. Jag tror att det är så, fuck, jag pratar för snabbt alltså. Jag tror att det är så att man, det är så här olika saker, alltså som sticker ut. Du vet, det kommer inte bara finnas en lapp i skogen bara, utan det finns möjlighet att det finns här typ, någonstans. Jag vet inte, fan inte ens vad jag snackar om ens. Okej, då kör vi. Lapp, yes. Eller? Nej, det var inte. Okej, han kommer säkert vara någonstans nu. Lapp. Ta, bam, 3-8. Kom igen, rushar vi. Åh, jag hittar täckligt ljud. Jag ris. Shine. Fuck. Sign up. Yes, me. Okej. Nu får jag inte spela mer. Du vet, jag svettas. Shit. Nej. Fan, hus. Där var jag precis. Jag kommer där. Oh my god. Okej. Okay. Där. Hus, nej, fuck, det är det äckliga huset. Okej, okay, nu kommer jag dö. Garanterat. Spring. Åh, spring då! Oh my god! Ah, jag ska... Han är bakom mig. Nu kommer han där, jag kommer där. Nu försvann han. Shit! Jag faller inte, jag kommer att få maldrömmar. What the fuck? What the fuck? Det var sjukt. Det där är bara äckligt när han dyker upp så här snabbt. Okej, jag kommer där. Oh my god. Okej. Jag kommer där, han är bakom mig. Där är han, men han var där. Okej, okay. Men nu skrämmer han i alla fall inte. Kan du, jag ska zooma in på honom. Där är han, den där jävla fin. Ja, men det är ju bara helt CP när man dyker upp sådär. Oh my goodness. Okej. Där har vi huset. Nu kommer man dyka upp säkert. Bam, kolla, bam. Nej, det gjorde han inte. Där. Ja, that's the tubes. Och då kan vi ta en lapp. Där är han. Jävla CP. Okej, fuck, jag kommer dö. Han är skitnär nu. Vad ska jag göra ens? Jag kan inte göra någonting. Jag kan inte springa heller. What the fuck? Hör du mycket hon låter? Bara... Okej. Nu kör vi. Borta. Nej, och där stod han. Han står. Eller är det han eller hon? Det är det som är frågan. What the fuck?
göras här? Fan. Kanske var här. Var det flyttas i lapparna också? Oh, shit. Jag kommer aldrig klara det här ändå, så det är fan lite bra att jag ger upp. Alltså, jag kan söst. Jag pallar inte. Sned och dö. Jag pallar inte. What the fuck? Det är ju sjukt. Okej, nu ska jag fan springa mot Slenderman. Din fitta! Jag har fan att spela med. Okej. Ja. Det där var alldeles väckligt för mig. Jag pallar inte. Det där sög. Fan vad rädd jag blev där vissa gånger. Like, favorite, all that stuff. Peace bros. Nej, ha det bra.